Är det här vi ska simma under vattnet? Nej, det är inte. Nej, land on the roof. Varför? Vad som händer? Okej. Det är inte det här stället man redan har rånat en gång. Jag sitter kvar med, jag kunde... Ja, han håller på att krascha in oss i en byggnad. Och ni har tagit mitt flygande. Men det är så jävla vingligt nu. Du fattar inte. Ja. Det var jävligt snyggt ändå. Mm. Det var ändå snyggt. Ja. Ja, inte... Just det, kom ihåg att ha silenced vapen. Ja. Krille, William? Jag ska visa dig vapen som den där hackaren droppade till mig. Ska vi se då. Åh, jävlar. Den här skjuter lasrar. What the fuck. Men fuck off, flytta. What the fuck? Ja, för du är en B-rud. Problem. Jävlar vilken flipp gjorde. Jag landade med huvudet på den där railen. Vad sa du? Jag. Ja, kan man börja lyssna på Rasputin? Det är så dåliga mechanics att det är helt sjukt. Du står så fejlade här mycket hela tiden. Exakt, där var det tyst. Jag hörde inte vad du sa. Vem är det som är guld 2 på LOL? Samma setup. Hör du han säger? Jag hör bara go gaga. 3, 2, 1. Men vem skjuter inte vi? Oh, okay. Va? Vad okay, skjuter men... men jag undrar om vi... Jag kan inte se dem ännu. Men... Ja, så. Så där du. Ja. Är det lugnt? Kolla, jag fixar. Jag säger ju det. Sluta oroa dig. Dunder. Ja. Vad här, nu är jag spannad här. Alltså, jag typ tafsar på hans ärsla, så han har uppstoppat i skinnkålet. Ni är en snubbe där. Någon tar den, någon tar den. Bra. Sådär ja. Jobbat, varför sprang vi? First try. Ja, jag vet fan. Ja, visst. Varför har den där örnen en snara runt sin hals? Nej. Ja, exakt. Eller där. Ja. Ja, just det är det här missionet. Okej, okej. We need to hit the servers. Four of them. Och det är den här skiten. Ja, det är ju helt kaos här nere. Jag kommer ihåg alla dör här typ. Jag har ju kört det förut. Snacka noll skada. Vad gör man då? Jag börjar hacka en server då. Vad fan ska man göra? Jag vet inte, jag fattar ingenting. Aha. Ja men fuck me, okay. Man ska basically gissa. Ja. Man får inte ha för många fel. Jag fick alla rätt första gången. Grattis. Lester, håll käften, kom hit istället. Fixa fucking serverna själv. Så sant, så sagt. Sådär. Jag fixade A. Jag är på D nu. Ja. Okej, de var fel. Så då ska den dit.
Så där. Då är det rätt. Det här ser så fucking bra. Hur går det, Kevin? Jävlar vad skott-12 vi har i oss. Skottsäkra brorsan. Åh, oh, fuck. Okej, okay, vi ska ta samma väg. Vi springer vänster här då. Vänster sidan, korrekt? Okej. Okay. Ja, jag tror det. Jag är jättelåg. Jag måste... Oh, fuck. Oh, jag har ett HP på riktigt. Jag måste gå och heala. Ja. Om du tittar på kartan kan du se vart den där grejen är. Ja. Shit, de börjar komma upp här då. Var bara för HS så är det lugnt. Då dör de instant. Har ingen RPG eller något? Ja, jag har inte det nu. Nu är jag i vägen. Hoppa bara in så taggar vi långt. Ja. Nej, jag orkar klicka F! Jag har fatfinger! Snälla säg att det är bara att vi åker därifrån. Nej. Okej, okay, det är inte jättelångt förhoppningsvis. Snälla, snälla. Nej, säg inte att vi måste göra om allting. Jo. Ja. Vad fan är det här, grabbar? Vadå? Oj, jävlar! Åh. Vilken silver när jag ska. Vi sänkte den där alltså. Att bara inne och där istället. Ja. Kan inte du köra, Kevin? Ja, vill du köra om där igen eller? Fint. Men hur kommer jag att jag fattar inte. Skam alltså. Oh, wow. Nej, det ringer. Åh, oh, det där. Jag kunde inte klicka för någonting. Hur kommer jag? Ja, där. 25. Åh, jävlar. Jag tar ju det här. Ja. Det har väl sett så här också. Riktig. Ja, grabbar. Riktig Al-Shabab. Nej, Kevin skärp det. Vi måste ha Al-Shabab. Kevin ska burka. nej. Vi är Al-Shabab. Ja, Al-Shabab. Aha, du tar min bil som skit. Ja, du ställer det jättelämpligt. Men alltså... Vad fan är det här då? Oh, what jävlar! The fuck, vad skjuter du? Ja, oh, jag har fått den här också till en. Oj! Du skjuter ljudvågor typ. Jag skjuter elchockar. Kevin! Här är en jävla bitch. Ser du mina skott eller? Ja, vill du slåss om saken eller? Jag kör över dem. Men hallå, kan ni komma hit? Tack. Tre eller... Ja... Direkt import från Taj Mahal. Ja... Al-Shabab. Det här är ju min facility typ.
Ja, det är den. De... Oh, fuck. Åh, oh, oh, vilken soffa. Ja, men jag blev tappad i huvudet. Åh! Oh! Vad oh, fan! Krille dog också. Nej. Jag såg ju för fan på dig. Jag dog ju. Vi båda, vi jag, båda jag, dog. Jag rusade ju fram för att du dog. Ja, oh, precis. Okej, okay, men vill jag inte vara? Du var ju död. Det var det faktiskt. Ja, oh, du också. Ja. Oh. Sen är en absolut okay, win. Krille dör. Nej, Kevin dör inte den här gången. Ja, fan. Varför är bara jag här? Nej, jag är här också. Potential cut. Kom igen, dör inte så mycket nu för helvete. Ja. Men vad snackar du? Du får vattenpaus alltså. Vattenpaus? Va? Vad sa du? Jag köper bara minigan än Kevin. Har du inte den? Nej, jag är inte level för den. Vad är det för level? 100. Eller vi kör på den alltså. Mm. Nice. Den blir så jävla låg, man kan inte skjuta över det här då. Ja, sa hon the pasta is cancelled. Ingen aning alltså. Ja, oh, jävlar. Okay, you're taking the first set of double doors on your left. You need to get to the server room. Keep fighting. Jag måste käka mer alltså. Det där ser inte bra ut. Nej, jag tror inte vi ska göra så. Nej. First person, kan vi inte sikta då? På något sätt. Jag kommer inte ihåg hur. Ja, scroll wheel. Scroll wheel. Ah. Vart har jävlar. Hard left, hard left. Vilken jävla tryhard. Annars dör vi ju. Jag får göra mer calls alltså. Nej, men det är fint ändå. Det är fint, nej, Kevin. Nej. Nej, men det är fint. Fortsätt bra. Aha, jävlar. Jävlar. Ja, det fanns en machine gun. Ja, ja. Ja, men snälla. Everything's fine. I know these people. Oh, it's supposed to be at a potluck. Who were they? What the hell is going on? These nice people saved us. Now, we don't know each other, by the way, me and them. If you think you know me, you don't. Who do you work for? Can I get this place on lockdown right now? Come on, you imbeciles! Vilken jävla cover-up story. No, there is no potluck. I don't give a shit about your banana cream pudding. Maybe next time you'll listen to me.
What's this cretin doing here? Saving your life once again, but for the covert operation I financed, you'd all be dead and the country would be in the hands of... well, who exactly? That's the problem. This place has more leaks than a thing you dry salad in. But who and why? Can I log on to Clifford here? Sure. It's Russians. We know it's Russians. This attack is one of their signature moves. That's the whole point, Mrs. Rackman. Yeah, you locked it's down, meant no. to look like Russians. We think it's not Russians because that would be too easy. Now, Clifford says that there's a 99% probability it is some Russians. Not Iran? Iran, no. Clifford says it's this man. Codename Bogdan, surname unknown. Russian agitator, hitman, and war mongerer. I'm not buying any of it. Well, someone just tried to kill you, and the data footprint tracks back to him. Look at the graphics. Okay. Can we get some people on this right away? Where's that buffoon? Which buffoon? The one who caused the assault by the museum. Can I get some support here? Let's get out of here. Thank you. Bye, both of you. A congressional medal. Big party at the Capitol. It's been an honor to serve. Oh, go fuck yourself. No. No, not you. Clowns. Public sector clowns. The cloud, the crowd, hell, the cleaners could solve this problem. With Clifford, there is no problem now. Thank you very much. I'll be in touch. No. Thankless, workless. Where's my assistant? I'm supposed to be giving a speech somewhere. Bra jobbat, alla. Är man alfa, ser man alfa. Ja, oh, det här visar den riktiga ställningen liksom. Mm. Holy marbles! Han är ju en jävla viking alltså. Han dör. Ja, det dog. Fick en soppa. Ja. Ah, skönt att inte ha poliser. Så min tuta är helt pajden bara. Nej, jag punkar. Och träffsäkrar med. Och precis till ett jet också. Nej, jag kommer dö precis. Kom igen. Nej. Lever du? Nej, jag kommer dö precis. Åh, oh, jag lever. Jag överlevde. Jag har ett fucking jetplan. Du, se till dem där missilerna bara. Du vet vart jag är, mannen. Åh oh. Nej, jag blev nedskjuten direkt. Fan vad snabba de var på kanten.